par grejer kan man ju konstatera när man liksom ser på vad som händer runt omkring oss. Och det ena tycker jag att det är ändå ganska tydligt att mediebranscherna och branschen fortfarande har en ganska stor förkärlek för nya tekniska innovationer. Ja, men om man nu lite försiktigt vågar döpa 2010 till läsplattans år. Och 2009 kanske dessförinnan var de sociala mediernas år. Vi har en tendens att kanske på kort sikt överskatta teknologins makt och teknologins påverkan. Och likadant en tendens att på kort sikt överskatta de nya mediernas påverkan. Samtidigt som vi på lång sikt kanske till och med underskattar den här stora makroförändringen som egentligen är på gång. Och speciellt nu när vi är en högkonjunktur, eller i alla fall en begynnande högkonjunktur, ändå ser att folk tycker om våra produkter, folk prenumererar på våra tidningar. Och så där, om man inte skrapar lite på ytan, så ser det ut som att det inte händer speciellt mycket ändå. Men jag tror att någonstans långsiktigt, när man ser på vad kunder gör, och framförallt på vad kunder gör tillsammans, så krävs det betydligt mer fundamentala och genomgripande förändringar i synen på kunden, och synen på affären och synen på affärsutveckling. Vi brukar prata väldigt mycket om tankemodeller när vi är ute tillsammans med kunder och försöka lösa upp de här tankemodellerna som man har inom ett företag eller till och med inom en hel bransch. Jag tycker att en tankemodell som har varit ändå ganska tydlig inom mediebranschen, det är så att säga synen på vad som lite slarvigt kan kallas för upplagekunden och lite slarvigt kan kallas för å andra sidan annonsörskunden. Det vill säga företagskunden och konsumenten som väldigt långt har blivit egentligen behandlade som två separata enheter eller olikheter, om man så vill. Det vill säga, vi har haft en modell för tidningsläsaren eller för mediekonsumenten, en modell för hur man tar betalt, en modell för hur man tjänar pengar, en modell för hur man kommunicerar och så vidare. Och sen har vi haft en fundamentalt annan modell för företagskunden. Det vill säga, hur tar vi betalt, vad är det vi säljer, vad är värdet för kunden. Och egentligen mediaföretagets traditionella roll har väldigt mycket varit den här portvakten eller gatekeepern, där vi så att säga har levererat en lösning till konsumenten och sen har vi sålt de här ögonparen som egentligen som en produkt åt företagskunden. Och jag tror att det här på sikt är en ohållbar lösning. I takt med att vi kunder gör mer och mer grejer tillsammans så kommer mediebolagets roll, precis som många andra företags roll, att förändras. Istället för att vi är den här portvakten, den här förmedlaren av information, av kontaktyta, av närvaro, av uppmärksamhet och så vidare, så borde vi istället ha den här rollen som någon slags lim som binder ihop konsumenten och företagskunden, om man så vill. Det vill säga mediebolagets framtida roll är att hjälpa företagskunden och tidningsläsaren att tillsammans skapa ett värde. Och där vi är med och där vi skapar förutsättningar och där vi i viss mån styr skeendet. Men där vi börjar behandla de här liksom som en och samma helhet istället för att ha en affärsmodell för den ena och en affärsmodell för den andra. Det är egentligen den stora utmaningen. Och om jag vågar gissa lite försiktigt så kommer det här att ha konsekvenser som sträcker sig egentligen utanför mitt egentliga revir, det vill säga kundrelationer och kunddriven verksamhetsutveckling. Jag tror att det kommer sannolikt att ha konsekvenser för hur vi leder verksamheten i våra medieföretag, hur vi organiserar oss, vilken typ av kompetens vi behöver och så vidare. Den här, ska vi säga, gamla låsningen, om man så vill, där ett gäng jobbar med företagskunder och en annan jobbar med konsumenter. En annan låsning där det finns en liksom osynlig linje i vattnet mellan de som jobbar med innehåll, det vill säga journalistik eller det publicistiska, och den som jobbar med de kommersiella bitarna. Jag tror att vi måste bli väldigt mycket bättre på att bryta upp de här linjerna. Och där tycker jag att det finns en radda trots allt med företag både inom mediebranschen och på annat håll som har varit ganska duktiga och som egentligen har påbörjat den resan. Om man ser på ett företag som Guardian också, så det är ganska bra på att involvera sina kunder i skapandet av erbjuden, skapandet av produkten. Och där tror jag att det finns en tillöppning egentligen om man funderar på, så att säga, kundens roll i affärs- och erbjudandeutvecklingen. Så hitta metoder, hitta sätt att arbeta där vi på olika sätt engagerar kunden. Istället för den gamla mediala världen där mediaföretaget var producenten och kunden var den som mer eller mindre passivt konsumerade som mediebolaget hade skapat och hade tagit fram. Så får vi nu en förändrad roll. Jag menar, det syns ju redan nu om du slår upp vilken dagstidning som helst eller går in på vilken sajt som helst. Det finns kopplingar mellan olika kanaler. Man hänvisar från en papperstidning till nätet och så vidare. På nätet kan man gå in och kommentera. Jag tror att det här är bara egentligen en blek föraning av det vi kommer att se.
För att nyheter idag, de skapas mellan människor och det är ju inget nytt. Det hade alltid gjorts. Det är liksom det skvaller, det är historier som är grunden för vår mediekonsumtion. Det är bara det att vi har levt i någon slags industrialiserad mellanperiod där mediehusen har tagit över den här rollen som filter och som sorterar av det här skvallret. Och nu håller vi konsumenter på att ta tillbaka den här rollen. Och det innebär att vi som mediebolag också måste omdefiniera vad vi håller på med för att på det sättet ha relevans och vara betydelsefulla i kundernas liv.